Ny tränare, en match spelad. Vad är första intrycken av Tony? Mm. Jag har fått ett jättebra intryck. Kommer in och han har varit engagerad, haft med sig lite nya idéer, tankar. Han har ju sett det utifrån och ja, det smittar givetvis av sig, om man säger hans engagemang och ja, den här nya energin då. Så att jag tycker vi har fått en liten boost. Vad säger du om de få förändringarna gjort hittills? Ja, det kanske inte är märkbart än, men det känns bra. Det är allihopa tro på de små förändringar som vi har börjat jobba med och så det känns bra. Du har varit med om ganska många olika tränare. Hur mycket tycker du skiljer mig från tränare och tränare? Gör det någon större skillnad? Jättesvår fråga. Givetvis har alla sina... alla tränare är olika. Det skiljer sig givetvis någonting. Jag har jättesvårt att sätta liksom olika... kategorisera dem eller något sånt där, men det finns ju skillnader. Det är en ny människa som kommer in och uttrycker sig på olika sätt och pratar på ett annorlunda sätt och kanske gör lite nya rutiner, så att det startar man sig nya tankebanor och så spelare då. Vad var dina tankar om matchen igår? Vi började lite trevande, alltså vi är ju inget lag i medgång, så att En trevande start, men vi håller ändå ihop då. Med Gustav i mål då, så har vi 0-0 efter första perioden. Andra perioden tycker jag vi är väldigt bra. Där är vi det bättre laget och efter två perioder tycker jag att det är en helt jämn match. Sen så tredje perioden är ju deras, framförallt på slutet och genom att jag för mig att vi har ett par utvisningar där, så det blir lite jobbigt. Vi tappar Almtorp under matchen och har inte så mycket folk från början, så att det sen upplösningen är ju väldigt snöplig för våran del då, så att det känns tråkigt, men som helhet så finns det ändå positiva saker som vi tar med oss, tycker jag.